Förlåt mamma och pappa. Förlåt att jag drack fast ni sa att jag inte skulle. Eller ni inte ville. Förlåt Fanny. Förlåt att jag blev arg när du bad mig att sluta dricka. Förlåt Emma. Förlåt för att jag inte lyssnade när du sa att jag var för full för att köra hem.